10 års ålder så fick jag min första segelbåt. Det var då den populära ungdomsbåten som heter Stjärnbåt. Det var en liten ruffad segelbåt, men det var en kölbåt, ingen centerbordsbåt. Och med den så började jag segla, och sen fick min bror en likadan segelbåt. Och sen fick våra kamrater som bodde i närheten på resor och fick också sina egna stjärnbåtar. Så vi var väl en liten flotta där på 5-6 båtar som började kappsegla med varann. Och det kan man säga var början på min seglingskarriär. Så att vi kom tidigt i kontakt med båtar, och eftersom pappa alltid hade båtar, både motorbåtar och segelbåtar, och han var väldigt noga hur båtarna skulle skötas. Och vi hade då en stor fin mahognibåt, och varenda morgon så gick pappa ner och sämskinnade båten mahognen. Och vi fick då som små barn, alltså innan redan 10-årsåldern, hjälpa till att sämskinna båten och torka av den varenda morgon. Så att man lärde sig från början att båtar ska vårdas. Och vårdas de ordentligt så räcker de väldigt länge. Det går nämligen ganska fort att risa ner en båt, motor eller segelbåt, ett halvår kan räcka för att det börjar dels bli, inte bara bli dammigt och skitigt, utan också alla system ombord måste underhållas. Det är pumpar och generatorer och motorer och elektronik. Om det inte används så det imploderar på något sätt, och speciellt motorn måste köras då. Annars så lagras bara massa allting i oljetråget längst ner och blir gammalt, och det är inte bra. Båtar ska användas. Och det är därför också som de här otroligt förmögna människorna i världen, miljardärerna som har enormt stora båtar med besättningar och allting, när de inte är ombord, då vill de att båtarna ska gå på charter. Inte så mycket för att, ja, delvis naturligtvis få in lite pengar för den löpande driften, men också för att båtarna ska användas. Och speciellt också för besättningarna, de blir fullständigt galna, de ska ligga i hamn hela tiden, de måste få ut och röra på sig. Saker och ting ska användas, de ska inte stå stilla. Det fick jag klart för mig ganska tidigt. Ett enda ord kan man säga. Frihet. Om man kan få segla ut på havet med sin egen båt, så innebär det att man kan ratta runt sitt eget liv. Man kan bestämma själv vart man ska åka, hur länge man ska segla, vart man ska åka. Och ja, det är en känsla av frihet. Man kan säga långsegling är en känsla av frihet, eller en livsstil av frihet. Att resa och upptäcka världen samtidigt som man har med sig sitt eget hem. Och det är väl det som är hela kontentan av långsegling. Det är inte själva seglandet som sådant. Seglingen är plattformen i det hela, och det är resandet som är grejen. Plus att man är i den lilla världen, det är bara vi som är ombord på båten som betyder någonting egentligen. Och resten av världen, det ligger liksom utanför. Det är inte som i land, det är så mycket intryck och det är så mycket folk som påverkar en. Det är jobb och vänner och hela marknaden som är där och överöser en med reklamerbjudanden och allting. Ute på havet är det ganska lugnt och tyst i den delen i alla fall. Sen finns naturligtvis vissa baksidor också. Havet kan vara ganska grymt och jobbigt och farligt också, om man inte aktar sig och ser till att man inte är på fel tillfälle vid fel tidpunkt, typ orkansäsonger och sånt där. Ja, den är fullständigt solklar för mig i alla fall, och det var på ett tidigt stadium. Jag var 12 år. Och pappa tog med mig och min bror till en film som gick i Stockholm 1958. Och filmen hette Windjammer. Och filmen handlade om den norska fullriggaren Christian Radics resa till Västindien någon gång under då, ja, 50-talet med unga norska kadetter. Och de seglade då från Oslo till Västindien och tillbaka. Och den där filmen var den första filmen med en stor filmduk. Den var säkert 18 meter bred, och man kunde se skarvarna mellan de tre filmdukarna. Det var helt fascinerande och gav ett enormt intryck på en ung liten pojke då, som jag var 12 år. Så där bestämde jag mig att jag ska segla jorden runt när jag blir stor. Hur det skulle ske och när och varför och i vilken båt, det visste jag inte. Men jag visste att jag ska segla jorden runt en gång när jag blir stor. Och det tog mig exakt 30 år att
förverkliga den drömmen. Mitt val av utbildning och sånt där hade egentligen inte med det här att göra. Utan min tanke var väl att någon gång senare i livet, när visste jag inte, så skulle jag vilja uppfylla den här drömmen och segla jorden runt. Men det tänkte jag att det får bli långt fram i framtiden. Och innan dess måste jag skaffa mig en utbildning och göra någon form av karriär för att senare i livet kunna göra det här. Så att mitt val blev då att läsa juridik och det tog 5-6 år. Och under tiden så jobbade jag även som reseledare. Dels för Klubb 33 som det då ingick i Vingresekoncernen och även för Snöresor i Alperna då, som var en privatägd liten resebyrå. Och där upplevde jag att, eller jag insåg liksom att det här var reseledare och senare i livet när jag sen seglade charter och seglade med paying crew, det hade inte så mycket att göra med själva skidåkningen vad gäller reselederiet eller själva seglingen när det sen gällde att segla jorden runt med paying crew eller charterresor, utan vad det hela var frågan om, det var helt enkelt att handla om människor. Alltså kompetenserna att åka skidor eller att kunna segla, den var liksom, den var inte primär på något sätt, den togs för givet. Men sen var det att ta hand om människor och ratta runt människors drömmar och semestrar. Det var det var frågan om. Det var många av mina kollegor, dels inom reseledarbranschen och även inom charterbranschen, som inte riktigt hade det där klart för sig. Utan det var konstigt nog så var det en del både charterkaptener och reseledare som trodde att gästerna var till för dem och deras egen semester. Men i själva verket var det ju så att det var ju vi som jobbade, antingen som reseledare eller som charterkapten. Att vi var ju faktiskt till för gästerna. Det var ju de som betalade. Vi fick betalt och vi skulle utföra ett jobb. Och de som inte förstod det, de gallrade snabbt ut och försvann ut ur periferin. Efter min juristutbildning så byggde jag på den genom att få stipendium och komma till USA. Där jag läste en master's degree of comparative law. Och sen ett annat stipendium där jag läste internationell rätt och ekonomi vid Institutet för högre internationella studier i Genève. Och efter den sessionen så åkte jag tillbaka till Stockholm och lyckades få tingsplats, tingsmeritering på en tingsrätt i Stockholm. Och därefter så började på en del av den här planen, nämligen att segla jorden runt. För efter tingsmeriteringen då tog jag med ryggsäck och luffade jorden runt genom att gasta på andra segelbåtar. Det vill säga jag blev en typ av paying crew som jag sen skulle sitta på andra sidan längre fram när jag hade min egen båt och skulle ta emot paying crew. Nu var jag dock inte riktigt paying crew utan jag gastade på andra båtar och fick visserligen inte betalt men behövde aldrig betala någonting. Utan jag ställde min kompetens och mitt kunnande till förfogande och det var många som tyckte att det var bra att få en extra hand när man skulle segla över långa oceaner eller runt om i Västindien. Jag hade ju då en viss erfarenhet i och med att jag själv haft en stor segelbåt och även varit seglingsinstruktör. Och naturligtvis hade skepparexamen och sånt där. När jag sen så småningom bytte bana och blev trader, alltså råvarumäklare för ett stort svenskt företag, Boliden, och blev baserad i Schweiz. Då insåg jag att min dröm skulle kunna uppfyllas betydligt tidigare än jag hade tänkt mig eftersom vi tjänade ganska bra med pengar på tradingverksamheten och dessutom att vara bosatt i Schweiz innebar att skatterna var väldigt låga och lönen var hög och det innebar att jag kunde lägga undan väldigt mycket pengar och 1988 det här är kommit till den punkten att jag hade fått ihop tillräckligt mycket pengar för att kunna åka ner till ett varv i Frankrike, Beneteau-varvet, och där beställa en ny båt och betala båten kontant. Det var nämligen kraven i min dröm. Det var att ha en båt som var betald. För det finns inga möjligheter i världen, inser jag nu. Och jag inser det då också att driva den här formen av verksamhet genom att ha banken flåsande i nacken. Det vill säga att betala räntor och amorteringar. Det skulle aldrig gå. Och det visade sig också att det hade aldrig gått utan
Kan man bara få täcka de löpande kostnaderna på en stor båt så får man vara nöjd med det. Men skulle man dessutom betala räntor och amorteringar så skulle det inte ha gått. Det skulle kunna ha gått i väldigt goda tider, men det är inte alltid goda tider. Jag kan till exempel nämna att 1991 när USA började det första Irakkriget, då vågade amerikanerna överhuvudtaget inte lämna sitt land. Och eftersom chartermarknaden i Västindien var helt beroende av amerikanska gäster så stoppade tillförseln av amerikanska gäster direkt när kriget började. Och då bara liksom gick charterbranschen i Västindien rakt neråt. Och europeer och kanadensare kunde inte kompensera för det bortfallet. Och då försvann väldigt många charterbåtar. De gick helt enkelt i konkurs. Och hade man då haft banken i ryggen som krävt sina ränteamorteringar och varit helt ointresserad av att marknaden helt bara liksom hade dragits undan, så hade de helt enkelt bara tagit båten. Och nu behövde ju inte jag ha det problemet, för jag hade ju betalt båten. Det gällde ju bara för mig att få pengar för mat, husrum och hamnavgifter. Och chartern hade ju inte avstannat helt och hållet, men den minskade betydligt. Så att jag kunde i alla fall täcka mina utgifter. Och det var jag väldigt glad över, att jag hade väntat så pass länge så att jag kunde köpa en båt och betala den. Problemet är ju bara att jag är inte ensam seglartyp. Och det var liksom inte aktuellt för mig att segla ut ensam. Och visst, man skulle väl kunna då tänka på att kunna segla med en partner, men eftersom jag inte hade någon partner så var det inte aktuellt. Och det går liksom inte bara att sträcka upp handen och säga jag behöver en kvinna här, kom hit. Utan jag hade sett redan när jag var ute de här tre första åren, hade jag sett, träffat en hel del långseglare. Och då, de flesta är ju alltid par, men även en del ensamseglare. Och det var väl ingen tvekan om att de var ständigt på jakt efter en partner. Inte efter en ny besättningsmedlem, utan efter en kvinna helt enkelt. Att hon skulle kunna segla eller inte, det var inte så intressant. Så att jag tyckte inte det var någon bra, ett bra alternativ. Utan för mig gällde det att istället ha en större båt och ha folk omkring mig som dels var sällskap, dels hjälpte till att segla och framförallt hjälpte till med finansieringen på den livsstil som jag ville uppnå. Det är många av de gästerna som varit ombord som har i och för sig uppskattat tiden ombord och umgänget med andra människor. Men samtidigt konstaterar att det här skulle de aldrig klara av, att år efter år alltid ha människor hemma hos sig i sitt eget hem. Och det kan man ju då lite fundera över. Och jag fick en viss erfarenhet av det, för att under de här tre åren då jag luffade runt på egen hand och gastade på olika båtar, så råkade jag hamna ett helt år i Söderhavet på en tremastad skuta som hette Sofia. Och det här var då slutet av 1970-talet, och då man kan väl säga att det var det sista hippiefartyget. Vi var 16, 17, 18 ungdomar ombord och från alla nationaliteter, och vi var alltid nakna ombord. Det var ju liksom hippietidens sista flämtande år, om man säger så. Så att det var ett väldigt komplicerat samhälle, nämligen så att man betalade $10 per dag för sitt uppehälle. Det innebär att efter 10 månader hade man betalt ungefär $3,000, och då var man delägare i båten. Och det råkade vara så att ungefär 10 personer, 10 kanske 12 personer av de här 16, 17, 18 personerna var delägare, det vill säga ägare till båten. Och det säger sig självt, om man har 13, 14, 12, 13 chefer och 5 så kallade anställda, så uppstod vissa problem. Jag hade väldigt mycket konflikter, både ekonomisk och även sexuell natur och även arbetsmässigt. Och alla de här frågorna fick då antingen lösas via stormöten, och vissa mer av de här sexuella relationerna, de kunde naturligtvis inte lösas på några stormöten, utan det fick ju vara en sköta på egen hand. Men ekonomiska frågor och andra logistiska frågor och även arbetspliktsfrågor, det togs ju ständigt upp, för att man lärde sig väldigt mycket. Är man 18 stycken på en båt och bor på samma båt
dag efter dag, vecka efter vecka, månad efter månad och i vissa fall år efter år, så lär man sig ganska mycket om gruppdynamik och hur man ska förhålla sig till andra människor och hur man ska argumentera för sin sak, eftersom allting faktiskt i slutändan beslöts på stormöten med enkel majoritet. I alla fall de frågor som man kunde besluta på det sättet. Det här vad gäller arbetsetiken och vilka som ska göra vissa tjänster. Där man kan ju liksom inte tvinga någon att jobba. Utan det fick ju ske på frivillighetens väg. Men det var ju ganska klart, det utkristalliserade sig ganska snabbt vilka som gjorde mera, vilka som bidrog mera till båten. Vilka som lagade bättre mat, alltså ansträngde sig, och de som bara gjorde det absolut minsta. Det absolut minsta, när då en viss person hade så kallad galley day, det vill säga var ansvar för maten ombord. Då gjorde han, kokade ris och bönor och sen satte han fram dem i två stora skålar och så vatten bara. That's it. Och då visste man att när han hade galley day, då var det inte speciellt kul. Det var ingenting man såg fram emot. Medan å andra sidan flera andra, de ansträngde sig och bakade bröd och gjorde soja hamburgare och ja, gjorde det hela mycket trevligare. Så att, i den delen så var det upp till var och en att göra vad han eller hon hade lust att göra. Och likadant, allting som skulle göras på båten, det var ju alltid mycket jobb. Vi satte upp på anslagstavlan då stora listor vad som skulle göras. Och så fick man anteckna sig för vissa jobb då, och sen när det var klart kunde man stryka dem. Och vissa personer antecknade sig egentligen inte för någonting, eller också så tog någonting väldigt enkelt. Och det där skapade ju en viss irritation också, men ja, man fick ju lära sig att gilla läget. Det var ju inte... Folk var ju där av olika skäl. Många ville uppleva friheten. Komma från det västländska konsumtionssamhället, alla regler som fanns i det civila samhället, och komma till ett samhälle där det inte fanns några regler alls, utan hippiestilen var att man skulle älska alla och alla ska få göra som de vill och man ska utveckla sig själv. Och det där går ju bara till en viss gräns, för ett samhälle, vare sig det är land, om man driver någon kooperativ gård eller farm eller är på ett fartyg, så måste ju helheten fungera. Det går, alla kan inte bara göra precis som de vill och bara tänka på sig själv. För mat måste produceras och hanteras och fartyg ska förflyttas och det måste underhållas. Och bedriver man en farm eller en gård så måste säd odlas och det samlas in och det ska malas och det ska bakas och djur ska födas eller, ja, och slaktas. Och allting. Så att ingenting sköts av sig själv, så att alla måste ju hjälpa till. Och gör de inte det så blir bördan tyngre för de andra som då hjälper till och bär lite mer av sin del. Så att det här var ju väldigt mycket spel mellan olika människor och framförallt olika ideologier. På det här fartyget då, Sofia, så kan man säga att det fanns en kvinna som stod allra längst ut till vänster. Och så kan jag väl säga att jag stod då längst ut till höger. Och det innebär kanske inte att jag var speciellt mycket konservativ. Sådär, men jag tyckte i alla fall att det måste finnas en viss struktur på båten. Eftersom jag då nästan med samma kom ombord valdes till banker, det vill säga kassör, och skulle hålla i pengarna, då hade jag någonting fysiskt som jag kunde kontrollera och som betydde väldigt mycket för båten och för allihopa. För även ett hippiefartyg måste ha pengar att köpa bränsle och mat och färg och kära och allting. Så att vi var beroende av de här pengarna. Men de som då var lite mera flummiga, om man får säga så, tyckte att alla ska få göra vad de vill, och om någon vill köpa någon symaskin eller någonting så ska de naturligtvis få göra det eller köpa vad det nu kunde vara, utan tanke på om vi hade råd eller inte. Så att, jag satte ju ner foten där ganska snart och sa att jag ger inte ut pengar till någon en enda utgift såvida inte ni har fått den utgiften godkänd på stormötet. Och det blev väldigt mycket bråk om detta. De som hade varit ombord flera år då och vana att göra precis som de vill, de skällde ut med enligt noter och sa att du ska inte komma hit och berätta för oss vad vi får göra och inte göra. Så här har vi alltid gjort och du ska minsann inte komma med dina synpunkter. Men jag stod på mig och sa att det blir inga pengar helt enkelt om du inte får den här utgiften godkänd. Och då kallades det omedelbart till stormöte, så alla fick komma ner till akten där vid ratten. Och sen så började en ganska hetsk diskussion.
mycket hetsk faktiskt och väldigt fientlig. Och det fanns en falang då på vänstersidan och sen fanns det en stor grupp i mitten och så fanns det och väldigt många människor som inte yttrade sig så mycket. Och så jag då som fick dra det tunga lastet och försöka försvara att ekonomin helt enkelt tillåter sådana här excesser. Och så efter en 2 timmar i alla fall då så blev det omröstning. Och då vann jag med 80% och de andra fick 20% och då blev det som jag ville. För även den stora majoriteten insåg liksom att vi har inte så mycket pengar. Vi måste faktiskt hushålla med våra resurser. Och det hade inte så mycket att göra egentligen att jag var då kanske lite mer konservativ och de var lite mer vänsterbetonade. Utan här gällde det, det var en fråga om överlevnad helt enkelt. Vi var tvungna att överleva på de små resurser vi hade. Så att det var en nyttig läxa. Och vi hade flera sådana här diskussioner och då jag märkte ibland att jag drev min fråga lite för hårt. Och då förlorade jag. Så att man får ta och ge. Man kanske inte alltid gillade utgången, men jag insåg det att jag ska inte utsätta mig för risken att förlora för många omröstningar. För då kan jag inte få igenom det som jag tycker är väldigt väsentligt. Och mindre väsentliga grejer, då får jag väl bara, okej, follow the flow och inte göra mig omöjlig hela tiden. Sen hör det till saken också, det är ganska intressant, den här kvinnan som var längst ut till vänster. Och nu säger jag höger- och vänsterskalan är inte riktigt egentligen. Hon var också djupt fundamentalistiskt religiös. Och hade väldigt starka synpunkter på olika etiska och moraliska frågor. Och då var vi inte inne på en höger-vänsterlinje längre. Utan då var vi inne på någon upp eller ner. Jag vet inte hur man skulle definiera det. Men det var ytterligare en dimension i det här samspelet mellan alla människor ombord. Man kan väl säga också att den här båten då, det här lilla samhället, hade ju då lämnat det traditionella samhället bakom sig och för att skapa en hel egen liten värld. Och det fanns egentligen inga skrivna lagar. Men det fanns ju lagar i alla fall, eller regler, men de var aldrig uttryckta, de var inte nedskrivna, det var ingen som talade om dem. Utan de fanns där liksom i bakhuvudet på de flesta. Men sen var det också så att eftersom besättningen skiftade, det kom in nya människor, så skiftade också de här oskrivna lagarna så att säga. Så att allting var ganska flytande. Och fick ibland mejslas ut på de här stormötena. Jag kan ju bara ta en sån pikant del som det här med nakenheten. Regeln var ju då att när vi var till havs så började vi själva, då var de flesta nakna. Det var inget krav på att vara naken på något sätt, men de flesta tyckte att det var ganska bekvämt, man behövde inte tvätta några kläder. Och man kan ju tycka då, åh gud vad läskigt alla är nakna, men efter en 10 minuter när man liksom klätt av sig och kommit ombord så liksom, var ingen som tänkte på att man var naken. Det var ju liksom, jaha, hon ser ut sådär och hennes bröst ser ut sådär och rakad eller inte rakad. Och männens penisar var större eller mindre. Men sen efter ett tag så liksom, tänkte inte på det. Vi lagade mat nakna, vi satt åt nakna och det var liksom inte dugg konstigt. Men då hade vi ett problem. Hur skulle vi förhålla oss till omvärlden med det här med kläder och nakenheten? Hur ska vi göra om vi får besök? För vi var ju då alltid i centrum kan man säga i alla hamnarna. Om vi låg för ankar för det mesta då, vilket man gör i Söderhavet. Och alla andra båtar vill komma ombord. Och då uppstår frågan, när folk kommer ombord, ska vi behöva klä på oss då? Ja, det blev naturligtvis ett stormöte. Meeting. Och folk hade, och då var det 2 falanger då, som tyckte, nej men då måste vi klä på oss. Och sen var det den andra falangen som jag tyckte, så fasen heller, det här är vår värld. Vill de komma ombord så får de ta det att vi är nakna. Passar inte så varsågod, gå tillbaka till er båt. Jag hade långa diskussioner, sen kom vi fram till en kompromiss som sa att om äldre personer kommer ombord, då kliver vi på oss. Och är det yngre människor ombord, då får vi göra precis som vi vill. Och eftersom ingen var äldre än 32 år på båten så lades gränsen där. Äldre personer är alla över 32, yngre personer är de yngre 32 och då behöver vi inte kliva på oss. Jag hade ju i för sig redan bestämt mig någonstans i min hjärna att när jag blir stor så ska jag genomföra den här drömmen. Men när den skulle ske, det visste jag ju inte. Men nu råkade det ju så då att jag tjänade en hel del pengar att jag vid 42 års ålder kunde, om jag ville,
genomföra drömmen genom att säga upp mig, sälja allting jag ägde och hade, beställa en ny båt och börja på något helt nytt. Och det här processen att säga upp sig för att kanske starta eget eller sälja jorden runt eller bygga ett eget hus eller något sånt där, den är ju inte helt okomplicerad, eftersom man lever ju i en viss värld där man först ska arbeta, man ska vara ordentlig, man ska samla på sig pensionspoäng så att ålderdomen är säkrad. Så att det var ju naturligtvis en hel del tankegångar bakom det. Men jag hade ju i alla fall bestämt mig att vad är det jag vill göra i mitt liv egentligen? Jag hade ju seglat väldigt mycket under de här åren när jag jobbade. Jag hyrde båtar i Medelhavet väldigt ofta. Jag hade haft en stor segelbåt innan. Så jag visste att jag trivdes med livet ombord. Att vara på båt och liksom vara skeppare och ha lite kontroll då över mitt eget liv, över ekonomin och planera vilka som skulle få komma, inte få komma. Bjuda in då folk och dela på kostnaden för att hyra de här båtarna. Så att jag visste att det var det jag ville, och då tänkte jag, ska jag göra det här när jag är 60 år eller 65 och vänta så pass länge, eller ska jag försöka göra det redan nu? Och då beslöt jag mig för att nej, jag gör det här nu när jag fortfarande är relativt ung. Man är 42 år. Många som är 60 plusare tycker att då är man ju ganska ung. Men de som är 20 år tycker naturligtvis att 42-åring är en gammal gubbe det också. Men jag var i alla fall mitt emellan där. Och då resonerade jag som så att är man då 42 år i alla fall, hyfsat ung, och i vilket fall inte allt för gammal, skulle det inte fungera det här livet av några olika anledningar, att det kanske inte fungerar ekonomiskt eller det kanske inte var så kul som jag trodde, då kan man faktiskt börja om igen när man är 42. Men det är inte så lätt att börja om när man är 60 år och man upptäcker att nej, det här var inte så kul, och så har man kanske sålt allting man äger och har, och sen så fungerar det inte och båten kanske försvinner, den är inte försäkrad eller går på grund och sjunker eller något sånt där. Det är väldigt svårt att börja om när man är äldre, men när man är yngre så kan man ta större risker, tycker jag. Och då spelar det inte så stor roll om det inte fungerar, för då kan man bara kavla upp armarna och börja om igen. Så det var väl en faktor i det hela som gjorde att jag bestämde mig vid 42 års ålder. Och när jag väl bestämde mig så var det intressant att se hur omvärlden tog det här. Och då kan man säga att det var 50-50. En del sa att du är inte klok, du kan ju inte säga upp det, du tjänar jättemycket pengar och har bra jobb och du får resa och bo på lyxhotell och gå på restauranger och allting. Du kan ju inte säga upp det, du är ju sjuk i huvudet. Och många andra då, ungefär hälften, sa du gör helt rätt, det är självklart du ska göra, stick nu och fan gör vad du vill göra, det är ju jättehäftigt och lycka till, sa en del. Och ja, jag tog i alla fall mitt beslut. Sen jag jobbade mycket med oljebolagen, alla Exxon och Texaco och BP och Shell och alla de här ute i Europa då framförallt. Och när jag då åkte runt och berättade för då mina kollegor, kan man säga, i de här oljebolagen att jag har sökt upp mig, jag ska segla jorden runt. Och då var det då människor då som var på höga positioner inom oljebolagen. Så inte i högsta ledningen på något sätt, men middle management allihopa. Och då var det väldigt intressant att se hur deras reaktioner var. Jag kommer ihåg en kille, han jobbade på Texaco. Han bara gav ut ett stort skrik. Nej, son! That's what I want to do! Han var helt krossad. Helt förkrossad och liksom tyckte att fasen också, ska jag sitta kvar här och du ut och segla? Sen var jag hemma hos en annan kille som jobbade på ett stort oljebolag, och vi hade kommit bra överens om under alla åren, och han bjöd hem mig till sitt hem där han och hans fru då bodde och bjöd på middag och så berättade jag allt det här då, och han var ju alldeles förtvivlad och sa, kan man inte göra, du kan ju liksom inte säga upp, du måste jobba och liksom det här, nej, han var jättefrustrerad. Hon däremot sa att du gör helt rätt, det är självklart du ska göra det här. Så att det här är ett gift par, middle management, bra ekonomi, och de hade diametralt olika åsikter på det här att bara säga upp sig och ge sig ut i världen och göra något helt annat. Så det var väldigt intressant att se att hon stod på min sida och han stod på det etablerade samhällets sida, att så här gör man inte bara.